Vill du bjuda på mat, fika, kaffe under ditt event så går det jättebra. Vi brukar rekommendera att man beställer från Mindpark. De har café här i receptionen precis in till Go to 10. Då plockar de fram och tar undan åt dig. Men vill du så kan man också beställa från en annan valfri leverantör. Men då ansvarar man själv för fram- och undanplockning. Du har tillgång till lokalen från 30 minuter innan eventet börjar till 30 minuter efter eventet slutar. Och det är under den här tiden som du förväntas ta fram och plocka undan allting. Och du får såklart också hjälp med detta från våra eventvärdar som är där under hela eventet.